Morgon på er alla glada och välkomna till ett nytt avsnitt av Blue Bell Legacy. Generation 7 föds. Ja, det är helt galet. Idag föds den lilla nya bebisen i Blue Bell-familjen. Ah, jag är alltid lika nostalgisk eller sådär rörd när det kommer ett nytt familjetillskott. Inte lika rörd när barn 2 eller 3 eller sånt där föds, utan när den första föds. För det blir ju nya generationens arvtagare. Det blir ju familjens arvtagare. Och jag är alltid lika nyfiken. Blir det en pojke eller blir det en flicka? Vad tror ni? Stoppa videon och skriv i kommentarsfältet. Gissa, så får ni se sen i slutet om ni hade rätt. Eller inte. Nåja. Tillbaka till vad James håller på med. Han håller på och uppfyller de här. När man klickar ner. Han ska ju bli författare. Och då ska ju han göra olika saker. Nu satsar han på att skriva 5 bra böcker. Ja, koplantan verkar må bra. När koplantan spottar ut sin långa tunga så att det ser ut som att det är en liten tårtbit på den, då är den jättehungrig. Och om man inte matar den då, så dör den. Och om man tar den där tårtbiten, gör inte det. Gör inte det om ni inte har provat. Ta inte tårtbiten, för då äter koplantan upp er. Ja, nu ska vi se. Hur mår djuren? För förut så la ju James in 2 stycken ägg i boet, i hönshuset igen, för att det skulle inkuberas så att det kan kläckas. Och det måste ju vara så. Hönan måste ju ligga och ruva på äggen. Men problemet här i var ju att det fanns 2 tuppar och bara en höna. Men det kanske inte spelar någon roll när man spelar Sims. Det kanske bara ska ligga där. Tills det är klart. Jag vet inte. Ja, vi går över i farfar och farmors lilla hus. Och där var gammelfarmor också då. Destiny, Jades mamma som gleder runt som ett spöke. Men det här är någonting som är lite undligt. Jade är hela tiden rädd för spöken. Konstant. Så hon blir skrämd när hennes förfäder kommer på besök. Det är ju tråkigt. De andra simmarna i familjen, de blir inte det på samma sätt alls. Jaha, nu var du kissnödig David, men toan här inne var sönder, men vet ni, jag köper en ny. Lite snabbt sådär bara. Ja, och nu är du spänd. Och det där molnet med en sol, det betyder att man inte liksom riktigt har funnit fred med sig själv. Man undrar, vad är min uppgift i livet? Jaha, här kommer du och plockar disk, Claire, mitt i natten. Men, ni är ju en familj som är väldigt nära varandra. Så det är ju bra det. Kanske du kan ta och laga någon bra maträtt till dina svärföräldrar. Och det är alltid bra. Fast jag tänkte att det är alltid bra att ha färdiglagad mat som man bara kan plocka fram när man sedan är nyförlöst. Men hon har ju farmor och farfar här i samma hus som kan hjälpa henne med matlagning och sånt. Det var faktiskt en diskussion som jag hade med min yngsta dotter när hon såg något program där det var en nyförlöst kvinna som gick upp och nästan typ någon dag senare bara satt sig vid datorn och började jobba igen med bebisen hemma. Så sa hon, jag fattar ingenting, sa hon. Ska man typ inte ligga i sängen en hel vecka efter man har fått barn? Och titta, den kom kycklingen. Och så söt. Kan man inte ta nästa ägg också? Nej, tydligen inte. Vad synd. Ja, du tycker allt är jätte... Jaha, det blev en till tupp kyckling. Det var det jag skulle titta där i. Nej, det gick inte att läcka det där ägget just nu. Kan du komma till hönshuset och fixa det då?
Nej, det gick inte heller. Och nu är du också vettskrämd. Herrejösses. Vad är det här familjen med att vara rädd för spökarna? Nej, han var rädd för mörkret. Ja, så var det. Oj, oj, oj. Hallå, familjen. Nu är det dags att mata koplantan. Och nu blir du väl rädd igen. Det är bara din mamma. Det ska väl inte vara så komplicerat. Ja, du får ju springa ut och mata den här då. Så kan du leka lite med den eller klappa lite på den. Men akta dig så att du inte blir uppäten. Du är faktiskt havande. Och jag tycker du ska gå in nu så du inte blir träffad av blixten eller något. Oj, oj, oj. Ja, det kan inte vara speciellt långt kvar nu innan det är dags att föda barn. Ja, nu kan ju du stå och prata lite med James mormor. Och ska du också känna på bebisen? Åh, älskar bebisar, säger spöket. Ja, det är klart. Nu har ju några generationer försvunnit upp där. Blir jag lite orolig över. Ju längre ner man kommer på släktträdet, alltså ju fler generationer man har, då ser inte jag liksom de översta generationerna. Varför är det så? Det skulle jag tycka var ganska bra, för jag vill ju ha det hela släktträdet. Ända från början med Vilma och Akira. Och nu är ju du väldigt inspirerad, så att då kan ju du kanske ta och måla en tavla eller något. Och här har vi en tupp som är in och går i huset. Ja, jag förstår det. Det är mysigare och varmare här inne än vad det är i hönshuset kan jag tänka mig. Det är verkligen dåligt väder just nu. Och det här ska ju vara den sista dagen på sommaren. Och just det, då blir den här, ja, båda de här mår bra på hösten. Då är de i rätt säsong. Det är ju höst snart. För de fyra är ju värda väldigt mycket pengar, just de där plantorna. Men Jade, jag menar Claire, ska du inte bestämma dig för om du ska måla eller stå och dega med din lerklump? Ja, jag tycker att du ska ta och börja, inte börja, du ska fortsätta skriva på din bok. För nu har vi gjort en bok som heter Lunch, och nu har vi en bok som heter Middag, och nu är det dags att föda barn. Japp, då klickar vi på dig och så väljer vi att föda bebisen på sjukhuset och vi tar med oss din älskade make och åker iväg. Och här är vi. Nu vet vi snart om det blir en pojke eller flicka. Och jag önskar att det blir två. Du har inte behövt vara gravid några fler gånger sedan. Eller kanske de ska ha massor av barn. Ja, nu kan man ju ha upp till 48 simmar på en tomt. Det hade ju varit kul. Om man har massor med barn. Ja, vi ska se. Vi tar ett barn i taget, va? Det räcker fint med en unge i taget. Ja, nu fick hon äntligen gå in. Ja, om du också tar och pallrar dig hit nu, James, så blir det bra. Du kan ju vara med en liten stund i alla fall. Jag tycker faktiskt att det här är lite otäckt för de där armarna som bara petar in i de där hålen och sprutar grejer. Och kolla, den plockar ut hela hjärtat. Det är ju helt sjukt. Usch och fy. Så där går det ju verkligen inte till. Nej, det vart för mycket för James, så han springer iväg. En pojke! Den här gången ska vi ha ett kort och koncist namn. Ian. Ian får det bli. Om det är någon här nu som möjligtvis kan ha en hum om vart jag tar mina namn ifrån, så får de gärna lämna en kommentar i kommentarsfältet. Om jag säger så här, hade det blivit en flicka så hade hon fått heta Bree. Men det blev en pojke, så då fick han heta Ian istället. Så får vi se om det är någon som kommer på. Man har en James och man har en Claire och man har en Ian. Jag undrar var namnen kommer ifrån. Vet ni det? Skriv det i kommentarsfältet. Nu är lilla Ian i alla fall hemma här inne, och nu klickar jag på att alla ska samlas i det här rummet och beundra den lilla söta Ian. Ja, nu kommer farfar också. Och tuppen.
Och han är fantastisk. Japp, jag klarar det. Ja, nu var det dags för något att kunna klicka ett ägg. Vi har inte tid med det nu. Vi ska vara här inne hos Ian. Precis. Nu är... Ja, hur gick det? Jo, det gick alla tider. Det var smärtfritt ska jag väl inte säga, men fort gick det. Fort som attan. Och här är han nu, den fantastiska lilla sonsonen din. Ja, han är för gullig, säger David. Ja, verkligen. Super, super söt. Det är vad du är. Ska du inte ta... Jag klickade på att hon skulle amma honom, men då gick hon bara iväg. Han kanske inte var hungrig. Nåja, sånt är livet. Hungrig det blir han sinom tid. Garanterat. Ja, nu kunde vi klicka det här nästa lilla söta ägget. Ja, nu blev det en till liten kyckling. Så sött. Men där kunde man inte se vad det blev för något, om det blev en höna eller en tupp. Men nu ska vi gå tillbaka in i huset och du måste både tvätta dig och kissa och allting du, James. Men nu kommer farmor och ska avsluta dagens video med att ge lilla Ian flaskan. Så nu får ni ha det riktigt gott och så får vi ses när vi ses sen. För nu river de ut köket hos mig. Så ha det riktigt gott och sköt om dig tills vi ses igen. Tack och hej.